Salam alaikum allihopa, välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Idag är det dags för... Skattar du? Förlorar du? Yay! Det är en jätteoriginal idé. Sjukt original idé faktiskt. Jag ser mina tennis hela gul ut. Men vänta, jag går på... Jag måste gå på det här. Sådär ja! Nej, jag vet inte om det är någon skillnad, men det är ändå... Det är ändå fräscht liksom. Ja. Då kör vi då. Try not to laugh. Try not to laugh extremely hard. Okej. Okay. Vi tar den här. Vänta, vi kan göra så här. Om jag skrattar mer än 5 gånger ska jag hälla en hink med iskallt vatten över mig. Det är helt skönt dock, för det är typ där, det är typ 30 grader ute här i Sverige. Varför blir jag tårögd? Jag blir så jävla lätt tårögd. Let's go. Oh fuck, look at the house, turn up house, and look at the lights, turn up on the air. Are you ready to jingle your bell? 15 minutes later. Vad hör det där kul? Jag får nån... jag sa fan dig i min matlös video, jag är fan legit fett bra på att flippa pannkakor. Det finns faktiskt en video för mig från hemkunskapen som jag kan visa, men jag hittar den. Jag kan sätta den på skärmen här. Russian coconut man. Kommer jag köra genom glaset? Kommer jag den där killen? Öppna en dörr? Nej. Vänta. Älskar han såhär. Han försökte typ såhär stänga dörren. Han gjorde så här, bara, jag måste stänga dörren så här att jag inte kommer igenom. Oh my god. Oh god. Oh my god, hur ser jag ut? Jag är tårar igen. Jag ska du få upp här. Det kommer bara bilen, men det var ingenting alltså. Alltså vad är det här för jävla skit riktigt? Är det typ en bil och flygplats liksom? Och han var dum i dörröppningen. Oh my god! Kommer han ut där? Oh my god, gör... Nej! Han tog sig iväg. Han lyckades riktigt vinna. Vilken jävla legend han är. Oh my god. Nej. Åh nej, han som... Nej, han spik sönder. Han spik sönder för alla den stämmer. Smack the pasty, jag älskar den här videon. Fanboy and Shamsham, but it's Megalovic. Fireflies. Except the only words are "you will not believe your eyes." Or that. By the way, Fireflies of Old City. Goat song, alltså. You would not believe your eyes. You would not believe your eyes. You would not believe your eyes. Oh, that note. Ah, det här Baldy in Scarborough. Det här är också en fenna. Jag älskar det. Don't swear again. And pick up your litter, please. I'm sorry, Baldy. Give me a name and address now, or I'll arrest you. Name and address now, or I'll arrest you. My name is... Yo, I'm you're under arrest. For
My name is Scaramouche. You swore at me, I warned you. My name. No, you won't give me your name. Oh, no! Please don't! See what I'm saying, mate? Messed up TV, doesn't it? After a night at the cells, the Joker refused a fine for being drunk in... Corner. Jag vill inte säga Chromebook! Oj. Varför tycker jag på varandra? Jag har sagt det tusen gånger också. Sag my motherfucking dick. Alvin Farson Dave, okej. Okay. Nej, fan. Oh my god. You have the right time, old man. No. Captain Salazar says Jack Sparrow. Är det Salazar's Revenge? Eller är det från tidigare? För han är med i Dead Man Tales of Tales. Och det är samma film. Nu känner jag mig som idiot. De heter bara olika länder. Okej. Det var ju Salazar's Revenge. Eller ja då Dead Man Tales of Tales, som jag skulle kalla den faktiskt. Jag känner bara två, men jag vet i alla fall. Den var fan inte dålig. Den var på riktigt, jag tycker den var bra. Alltså jag kollade inte på den och sa att den är lika bra som de gamla filmerna. Men det var, alltså det, jag gillar den fortfarande. Jag gillar fortfarande den sista filmen. Sen att de ska tydligen nu göra en ny Percy Caribbean med Zac Efron som Jack Sparrow. Om det är sant, jag kommer skjuta av min skalle. Om de inte ska göra en Depp som, om Johnny Depp slutar, då ska ni bara inte göra mer Percy Caribbean. Nej. Dreams, I always keep 16, nigga. Me and Flex looking in the index for buff net niggas just for some hot butt sex. What? What made you go with that verse? I don't. No home, but these gay bars are harder than gay bars during Pride Week. Ja. 100%. Nej, det är bra. Men jag tror det var allt för den här videon. Sen får jag räkna ut i efterhand om jag skrattar med framgången. Om jag gör det så kommer jag klippa till ett klipp här och nu. Ja, det är bra vinkel, Bula. Den är så stor, den är så jävla stor. Nej. Tappa vinkel. Nej. Ah! Oh my fucking god! Oh my god! Nej! Jag vågar inte göra det! Ja, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Like gärna videon och prenumerera om ni vill se mer roliga videos. När jag filmar här så är vi faktiskt 2 prenumeranter ifrån 150 subscribers. Vilket är jävligt coolt för mig. Alltså en milestone då. Så att prenumerera jättegärna på kanalen om ni vill se mer videos i framtiden. Så ses vi i nästa video. Oh, det är mysigt.